Och då har vi klart för start. Klart. Ett. Två. Kör. Logisk ledningen, ett Elektra. Sedan är det jämn start från ett tillägg där invändigt två S1 som har tre Baldor på utsidan. Mitt i banan provar sex Gangster 2. Det finns även fem Nonstop. Där ett Elektra som håller upp ledningen. Luckan finns ner till andra hästen, två S1. Som i sin tur ger ryggen till tre Baldor. På utsidan fem Nonstop via tredje spår, sex Gangster 2. Invändigt som fjärde på innen, fyra Ytor. Sedan avslutar sju Adele. Ett Elektra håller upp ledningen, håller 20 meter ner till två S1. Där bakom tre Baldor som finns med som tredje. Samtidigt som ett Elektra nu har 900 meter kvar till mål. Ett Elektra som har ledningen fortsatt lucka ner till två S1. Ner som tredje på innen, tre Baldor. Följer som fjärde på innen, det gör fem Nonstop. Denna ger ryggen till fyra Ytor. Lucka ner till sjätte hästen, sex Gangster 2, avslutar med stor lucka. Nu det gör sju Adele, som har knappat in några metrar, dock en bra bit fram till ledaren. Ett Elektra som snart ska upp för 500 meter, håller sina 20 meter ner till konkurrenterna. Närmast hittas två S1, tre Baldor, som fjärde häst fortsatt fem Nonstop. Ger i fortsatt ryggen till fyra Ytor, som har jättelucka nu ner till sex Gangster 2. Sju Adele avslutar fortsatt fältet. 500 meter klockas, gör detta till 3.05. Detta är detsamma som Nathalie van der Waal. Ett Elektra håller upp ledningen fortsatt för invändige 2 S1. 2 S1 som i sin tur följs av 3 Baldor. I dennes rygg fortsatt 5 Nonstop, 4 Ytor som är provade bakifrån. Sedan är det jättelucka ner till 6 Gangster 2, 7 Adele avslutar fältet. Har nu alldeles strax fått nära kontakt längst bak i fältet. Ett Elektra kommer först in i slutsvängen, tar upp jakten där bakom. Det gör 2 S1, jättelucka finns det till konkurrenterna. Testar nu via spåren, det gör 5 Nonstop, 4 Ytor. Framför denna hittas även 3 Baldor. Dock är det en bra bit fram till ledarduon som är i mitten av slutsvängen. Ett Elektra för invändige 2 S1 som dock har 10 meter fram till ledaren. Lucka finns ner till 3 Baldor som finns som tredje. I den här rygg 5 Nonstop, 4 Ytor finns i andra spår. Jättelucka finns ner till 7 Adele som nu tar den sjätte platsen. Avslutade gör 6 Gangster 2. Där har vi fältet vid upploppets början. Ett Elektra håller hand om ledningen. Luckan finns ner till 2 S1 som jagar som tvåa. Luckan finns ner till konkurrenterna. Närmast hittas 3 Baldor. Där bakom även 5 Nonstop just nu som fjärde. Som femte häst 4 Ytor. Men med 160 meter kvar till mål så är det ett Elektra som håller upp ledningen. Jagar där bakom. Det gör fortsatt 2 S1. Dock en bra bit fram. Testar just nu som tredje längre ner. Det gör även 3 Baldor som har en bra bit fram. Men det har med ett Elektra nu med 100 meter kvar till mål. Det är 2 S1 som provar att ta upp jakten. Har dock 20 meter fram till ledaren. Nathalie van der Waal går mot seger tillsammans med ett Elektra.